Men det har vi inte varit på. Ja, men hur läget som helst, med mig Sampe, och välkommen ska ni vara till en liten Couch Club Offense video idag. Så idag tänkte jag köra lite CSGO Retake, och jag är inne på en Retake-server som är, den är inte svensk, den är typ polsk tror jag, något sånt där. Skitsamma, den är riktigt nice, för när man vinner en runda så kommer igång musik. Jag har ingen aning om alla Retake-server har så, eller om det är... eller om det är ovanligt eller vanligt, jag har ingen aning. Men jag tycker det är nice, och de jag har spelat på förr så har de inte det liksom. Så det är skitnice. Hindran? Nej. Om ni vill se mer retake här på min kanal så är det bara tumme upp videon, så vet jag helt enkelt. Annars ska vi försöka retakea B, inte A, som jag gick till nu. Vi ska bara försöka göra det helt enkelt. Har vi en... där har vi två... vart har vi en tredje då? Nice! Oh, vem? Jag såg inte det. Hallå, vad gör han? Vad gör han? What? Alltså folk frågar mig hur man blir bra på CS och vad man ska göra och allt möjligt. Och retake är faktiskt någonting som är riktigt bra. Det här är... jag är jävligt dålig nu då. De här snubbarna jag möter är så jävla bra. Retake är riktigt bra, för då lär du dig liksom att retakea. Liksom, så slipper du gå in i en komp och öva. Så det här är riktigt bra att öva på. Och om du vill ha en IP till det här så kommer jag lämna några beskrivningar förmodligen. Men annars är det bara in och söka på Google på CSGO Retake Server. Sen tror jag det kommer fram IP:n automatiskt. Men du klickar på den högst upp eller vad som helst. Sök på CSGO Retake Server IP eller vad som helst. Så kommer det upp jättemånga. Oh, nice. Och så när grabben står av K och varje runda kan han bara bli kickad, please. Jag vill även passa på att säga att ni borde gå in på CSGO House hemsida. Men ni ska gå in på den länken som jag har länkat. För jag kanske kommer få sponsra dem. De sa att det måste vara liksom ett visst antal klick eller någonting som har gått in på länken. Så om jag blir sponsrad av dem så kommer de kunna sponsra mig i giveaways och där. Liksom skins som jag kan giveaways på, vilket är riktigt nice. Så om ni går in på länken, jag lämnar... Nej. Så om du går in på länken i beskrivningen, det kommer vara csgo.com/ och sen kommer det vara massa såna här siffror. Om du går in på den så hjälper mig otroligt mycket. Så det vore riktigt nice liksom. Och det är inom den här veckan kommer de kolla liksom hur det har gått med den. Och om den har positivt liksom, då kommer de sponsra mig. Så det har gått hårt, nu vinner ett annat game istället, att jag bytte mapp, för jag tröttnade på train och de var så jävla bra där. City. Det här var något för svårt. Jag tröttade på train och alltså, det tog så jävla lång tid innan de böt mapp liksom. Det här är lite tråkigt för det är ingen musik på den här, men vi får väl klara oss utan helt enkelt. Oh. Nej, hjälp mig! Då spelade jag faktiskt en komp och det var nog den värsta kompen jag spelat i mitt liv. Alltså, det var någon som verkligen ville att det skulle gå så dåligt för mig som möjligt. Varje runda jag lirade så dog jag på något konstigt sätt. Antingen att jag reloadade och det kom fram någon. Blussa blocka mig! Typ sådana där grejer. Hände mig varenda runda förra gamet. Och jag blev liksom dödad på så konstiga sätt. De fick lucky shots, jag blev one-digrad, jag blev skjuten med scout. Alltså, men ni bara vet, irriterande grejer liksom. Varenda runda, och jag hade så lite frags. Alla i laget trodde jag var så dålig och alla skrev att jag var bot och allting. Och jag fick damp, så det var bara sjukt alltså. Nu måste jag koncentrera mig lite här. Han dinkade ju, han är 98 på honom alltså. Nej men det var bara helt sjukt game. Alltså det var nästan som om man skulle räcka och bara... det skulle vara så kul att kolla på, för det var så... det var så tråkigt för mig. Och jag blev så irriterad, jag ville bara slå sönder att jag var så jävla arg. Alltså ni fattar inte, det bara brann i mig alltså. Men nu har vi ju kört pistoler hur länge som helst. Ska vi inte köra lite guns liksom? Jarra. Nej, det är en till en sån här runda. Fan vad roligt, ni kommer pusha här. Det var jättedumt om jag gör det. Där flög den upp i huvudet. Vart var han? Nej, vad tur. Retake, vem är det här? Nu är det Mirage.
Hoppas det blir Gandalf alltså. Det var lång warm-up. Nej, men det här är faktiskt riktigt bra att liksom spela liksom warm-up innan man drar in i komp, faktiskt. Jag lirar ju aldrig någonting, ni känner mig liksom. Men faktiskt, man kan känna att börja med det här. Oj, han var ju där inne. Jag vill ha vapen och bara dra värsta klutschen. Okej, nu är jag mot dem, nice. Nej, men det kan inte vara så. Vi tycker, ja, nu kör vi, nu kör vi. Nej, alltså. Hade jag fått in knife hade han dött. Stopp. Tipptopp. Han är bakom dig, hallå. Oh. Men hej, du är slow, du behöver inte gömma dig. Ja, oh, det var han ser. Ett skott, fan. Nej. Jag fick han, yes, yes. Nej men gott folk, jag tror faktiskt var allt för det här eller Cisco Retake-videon. Hoppas verkligen ni tyckte om den ändå. Även fast det inte har varit så mycket guns och liksom så jätteroligt. Men hoppas det var lite roligt i alla fall. Och ja, som sagt, glöm inte att tumma upp videon om ni vill se mer sånt här på min kanal, så ska jag fixa det. Och prenumerera, subscribe och jättegärna på kanalen om ni är nya helt enkelt. Så missar ni inte i framtiden. I alla fall, ni får fortsätta TV idag och kväll ses i nästa video. Ha det bra, hejdå. Peace!